Tjena och välkomna till Showtick TV. Jag heter Martin och jag har fått tillfälle att smyga in här nu till Jill Johnson och snacka lite med henne inför hennes nya show på Hamburg Börs här i Stockholm. Skitkul! Häng med in! Ta-da! <laughs> <laughs> Jaha, berätta nu. Jill, du ska ha en show, och det ska du ha ganska snart. När då? I januari. Vart? Hamburg i Börs. Varför då? Ja, därför att det, det har varit på gång så länge och nu äntligen så, så har jag fått den här riktiga frågan från den riktiga personen, Hans-Marklund. Ja. Nu ska vi se. Hans-Marklund, du är regissör. Du har varit på Hamborough-börs någon gång. Ja, jag har varit där. <laughs> De senaste 25 åren så har jag gjort alla shower där i princip. Så att, det här ska bli kronan på verket. Det är ett fantastiskt ställe, det är ett fantastiskt ställe att ha en show på. Absolut. Det går att vända ut och in på den där scenen. hur mycket som helst och Vi kommer med massor med överraskningar och visuella saker som ingen någonsin har sett förut. det är det. Mm. Mm. Visuella saker. men kom, Kommer du utnyttja din potential, din breda potential, Jill? Ja, jag har nu tänkt mig att jag ska visa precis alla sidor av mig som finns och, och det med extra allt. Vad sägs om det? Bra. Det låter väldigt spännande. Men, men hur, hur kom den här idén, liksom, Hans? Ja, Jag har alltid till och jag tycker att Hon är en artist som tilltalar väldigt stor publik. Och har en, hon är gedigen och genuin som artist. och Det tycker jag alltid är roligt att jobba med. Och hon har inte gjort sådana här saker förut, och då finns det ju ännu mer att överraska med. Ja. Men Du gillar att vara lite nära publiken? Och, och liksom... Ja, absolut. Det, det triggar. tycker jag är bra. Ja. Okay, men vad är det mest spännande vi kommer att se? Och extra allt talar för sig själv. Extra allt är extra allt. Bra. Det nöjer vi oss med. Det är med spänning vi ser fram emot eh, din krogshow. Eh, januari, och biljetter på showtick.se. Vad kul, vilka härliga människor. Eh, det där måste man ju bara gå och se. Eh, och vi ses här igen på Showtick TV. Hej!